För oss kristdemokrater är det värderingar som är basen och den grund ur vilket det goda samhället byggs. Alla människors lika värde och respekt mot andra är självklart, alldeles oavsett från vilken religion eller etnicitet man kommer ifrån. Denna ömsesidiga respekt finns inbyggd i vår västerländska kultur och är något vi måste stå upp för i alla lägen. Värderingar är något som förs vidare från generation till generation, ofta tack vare att barn ges tid tillsammans med sina föräldrar. Vi kristdemokrater vill därför på olika sätt förbättra situationen för våra barnfamiljer. Ekonomiskt, genom extra jobbskatteavdrag för föräldrar. Men vi vill också ge familjerna frihet att disponera sina föräldradagar utan att politiker ska komma med pekpinnar. Det är vi som håller familjen högst. Så rösta på mig och Kristdemokraterna den 9 september.